Tjena, då står vi här på 24 Hour Business Camp, precis en timme från start. Vem står jag här med? Åke Edlund från SIX Startup Accelerator. Jag leder det nystartade Swedish Open Innovation Network. Och jag har just presenterat om detta för det här gänget. Och vi hann starta precis innan 24 HBC kan man säga. Vi startade också idag, fast i morse. Vad kommer ni kunna erbjuda de här hackers som är här och tävlar? Mycket liknande event, men mer koordinerade. Vad det handlar om, vad som de kan förberedas innan de kommer på sådana event och efter. Och det kommer vara mer kontinuerligt över hela året. Vi kommer ha några extra, allt från coaching och olika teambuilding-lösningar och allt som har med Open Innovation att göra. I koordination med alla andra partners i hela Sverige. Så att det kommer inte bara vara i Stockholmsregionen. Utan det här med summer camp och winter camp, vad är det för någonting? Det är två stycken ankar i hela kalendern, ska man säga. Det är 90 dagars, motsvarande det här, fast 90 dagar om ni tänker så. Då kommer folk och går som de vill i en lokal som vi tillhandahåller i. Och en gång i veckan så har man ett sammandragning med någon intern och extern talare. Och det där pågår då under 90 dagar som sagt. Och i slutet så kommer teamen ha djupare produkter klara. Mm. Vem är det som står bakom det här nätverket då? Det är ju Vinnova som står bakom och sponsrar. SIX Startup Accelerator leder det tillsammans med SU Innovation. Sen kommer vi plocka på fler och fler partners som igång. Okej. Okay. Mm. Kan du ge några exempel på andra aktiviteter som eventuellt kan då erbjudas till sådana här nya webbentreprenörer? Eller andra entreprenörer också. Vi kommer ha speciella high level ögonöppnare när vi bjuder in talare från utlandet, där vi har lite större evenemang. Allting kommer streamas precis som här och läggas ut på nätet så att folk kan komma åt det. Sen kommer vi ha specialiserade kurser inom Open Innovation där vi bjuder in riktigt duktiga talare och skapar ett kurspaket som läggs ut på webben så att de kan lära sig. Om man nu är intresserad av det här, hur får man tag på dig då? Vår webb kommer upp inom kort, men just nu får ni mejla mig direkt på edlund@six.se, sics.se, eller ta kontakt med Erik Borell och Vinnova för all del. Det låter bra det. Några sista avslutande ord, någonting du vill säga? Nej, jag tycker att sådana här event ska absolut stödjas och görs ännu bättre och synkas ihop i en lång kedja över hela året. Så att det funkar för den som är intresserad. Utmärkt, men då ses vi här nästa år och så följer vi upp hur det gick. Ja, jättekul. Ja, tack. Hej. Hej.